so tired of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again. But I'm so tired of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again. Hörde vi får inte åka in på lastbilsavdelningen. Allt är ordnat. Tjockskalliga. Allt är ordnat. Du har ju din fem. Du är längre än jag. Får du rikta in det? Ska jag rikta in oss? Får jag ha den till vänster? Hur långt upp det går, Christer? Jag ser inte vad han tittar på. Till dig lite. Lite till. Och där. Kolla vad bagaget ser ut. Är det fitt i akuten? Det är ju väldigt viktigt att kunna beställa. Bara en ordningsförhållande för kvällen. När vi alla checkar in och så brukar vi synas i baren för det mesta. Nu har vi även ikväll också. Yes. Ja, men Janne Leander. Och din biljett står på offside. Offside. Sådär, ja. Okej, okay, nu följer du. Ja. Kör vilse den här gången så hittar man sånt här. Du var ganska rakt på spåret för en gångs skull. Va? Ja, idag var jag på spåret. Carina hade koll. Lite imponerad. Ja, du är så bra. Där är du, Christer, ligger du med? Hej då. Hej då. Så, Christer Våxberg och jag köpte en tröja. Som jag tänkte du ska på dig. Wow! Och det var bra med X också. Och vi tänkte att det behövdes. Det här var faktiskt riktigt jävligt roligt. Kondomskytten. Men dessutom är det rätt vackert terräng här. Ja, så jag åker igen. Ja, men då kan vi ju kanske köra. Vi kan ju åka. Först kör i hösten. Vi kan väl bara åka efter. Vi åker efter bara. Saltskipper. Titta, Hannover. Ja, precis. Titta, Hannover. Okej. Okay. Runt, vad sa du, runt efter Kassel eller? Alltså jag har åkt så här va, ungefär, hur som helst kan man ju åka. Så får man definiera vad det är för andra så får vi köra någon slags telefonkedja.
Det är bara att ställa dig på gräsmattan. Vi får stå vad vi vill på. Vi vill inte ha nedfall från träden. Men det här fäller inte nu. Säg det till Langborg. Det gör inte nu. Frida i badet. Men akta! Nej, han är död! Akta! Men inte alls. Jag åt den igår. Jag vet. Jag mår jättebra. Oj nej, jag kan ha det liksom i garaget. Nu går du precis på hela tiden. Är det där till en man som står troget framtande på sin fru? そう。ブロンセット、ハイリフォージが追放の世を立て、本日ではレストランになって。 I stopped off at the quick sack for some beer and cigarettes. The old man took my money as he stared at my Corvette.